Ja, hejsan, kul att jag kom fram. Per heter jag, samlar på tåg. Skulle gärna vilja titta på något hobbyprogram, någonting sånt där om andra samlare eller så. Kul. Ja, jag samlar på snor. Har jag gjort sedan 98. För varje år så har jag en bok då. Så att nu är jag inne på min 8:e bok här. Det är väl lite ovanligt, kanske man kan säga. Är det så att du har alla burkarna i kylskåpet eller? Nej, jag hör dem i bokhyllan där hemma. Det är ju som en liten kul grej när grannen kommer och kommer på kaffe och sådär. Så brukar jag ha ett draperi för brukar jag skoja lite ibland så här, och dra bort det där draperiet. Va? Då blir de väldigt chockade. Och jag säger att det är snor då, och det tror de ju inte på. Va? Då säger jag smaka lite här och det vill de ju sällan göra. Va? Så, är det någon som har smakat någon gång? Ja, jag brukar ju ta en sluk ibland. Va? Det är som ett årgångsvin eller vad som helst som man spar på länge. Något så här födoämne. Det blir ju viss karaktär efter åren. Va? Har du något favoritår? 2001 var ett väldigt speciellt år för då var jag utomlands en del. Va? Så det var lite andra aromer. Det var ju mycket salt i snoret det året för jag var i en sån här fiskeby runt Medelhavet och åt mycket sån fisk, saltad fisk. Va? Men sen har jag ju väldigt stor förbrukning från 2002 då jag blev pollenallergiker. Fy fan, ja. Ja, så då har jag 3 burkar där från det året så det blir att man tar gärna därifrån då för att man har med snor från det året. Hur får du ut snoret så att det ska vara i god kvalitet? Jag har ju alltid en bok med mig va? Om det skulle falla på, om jag till exempel skulle börja nysa här nu, då tar jag rätt upp boken och lägger ner näsan bara i boken på en gång här. Det pillar man ut med naglarna. Va? Gör inte det ont? Lägger åt sidan. Nej, jag har ju fått såna här förhårdnader där inne på näsan. Va? Det är aldrig så att du har funderat på att sälja en samling? Nej, det är Tradera eller? Nej, det är inte till salu direkt. Det är väl någonting man vill ha kvar. Det här är en halvårsproduktion av snor. Det är blandad kvalitet säger man ju här. Lite mörkade där i botten. Va? Och sen har det ju till sommarsäsongen här har det ju blivit mer och mer löst va? Efter pollen och sånt där. Bruna prickar, är det från vintras då eller? Ja, precis. Kan jag smaka lite? Ja, lite kan du ta det på finger, lite grann på finger där bara. Ja, det är gott va? Jag får ha en liten bit själv här. Ja, jag tar lite till. Ja, en liten bit hit. Lite syrlig den här. Man kråkar med det också. Jag tar en till här, ja. Du har alltså inte haft i kylskåpet, den har stått framme hela tiden? Jag har stått framme. Jag tycker det blir bäst rumstemperatur. Det blir så hårt och konstigt annars. Ja. Ta lite på lite. Jag hugg in då för fan. Nu kör vi. Ja, det här var ju verkligen gott. Det är helt galet. Och nu har du på hela näsan. Det var mycket snor det här. Får ta en liten bit här. Det är helt galet. Den var nästan lite sur du. Så kan det bli. Du lägger lite efter. Ja, jag åt en hamburgare innan jag kom hit. Ja, nu är jag med.